Välkomna till en ny video. Idag sitter jag här med Kajsa. Och vi ska göra en get ready with us. Jag har lite frågor. Så det inte ska bli tyst och still. Nej, jag ska. Kajsas sminkkunskap är, hur skulle du? Minimal. 0-10. 4. Jag vet inte vad jag är, men vi kör igång. Wow. Head girl. Ska vi inte bolla dem? Primer. Och jag har den här. Från Lumine. Oh my god, jag har Lyko. Vad heter du, tänkte jag säga? Det har vi inte sagt. Det vet jag inte. Jag kan inte svara på den tyvärr. Hur gammal är du? Hur känner vi varandra? Jag är 20. Ska fylla 21. Vi lärde känna varandra alltså nu. Men jag har ju vetat om dig sen gymnasiet. Yeah. Så vi träffades ju för första gången för 3,5 år sedan. Ja. Men vi började inte prata då. Jo, jag var... Du skrev till mig. Jag ville så gärna bli hennes vän, så jag la till henne på en snap efter sin första gången. Jag hade träffat henne. Jag skrev till henne på Insta DM. So she slid into my DM, skrev jag. Och jag bara, hej, vad heter du på snap? Om du kunde vara ett djur. Nej, vi avslutar inte ens. Ja, så när vi börjar högskolan lär du känna varandra. Ja, högskolan. Vi bara... Men jag sa ju... Ja. Ja, vi börjar snacka. Ja. Hon I går... högskolan. Jag läste förskollärare. Jag går lärare fysiskt. Men vi läste första kursen tillsammans. Pedagogisk bashalvår. Pedagogisk bashalvår. Jag vet inte, men det är alla pedagoger. Läser ihop i alla fall. Första halvåret, så det gjorde vi. Alla som någonsin gör foundation. Jag hoppas man just nu tittar sig. Hata inte på mig. Den här är så tråd. Det här är ju mer, det är ju en BB-cream, det är ingen full. Nej. Så jag brukar bara smörja in det som att det vore en ansikts... Alltså kräm typ. Om du kunde vara ett djur, vilket? Motivera. Kan jag motivera? Oj, sin skoluppsats. Det är ditt svar. Ta mig ett djur är ju hund. Mm. De har ganska nice liv. Hade du identifierat dig som... Jag vet inte, jag tror jag är typ en golden. Ja, alla tror jag är så jävla glad. Innerst inne. Innerst inne. I'm a rude ass bitch, tänkte jag. Nej. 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 Nej, jag vet faktiskt inte. Svår fråga. Anka. Ett djur som får sitta på sin balkong. Och njuta av solen. Då är du typ en katt. Okej, en katt. Jag kan leva med det här. Fast du kan vara en hund. Ja, du är en katthund. Katthund. Jag älskar att sitta i solen. Det är ju min stora passion här i livet. Sen jag gick bort 2 minuter för att hämta för att rigga upp. Vart är Kajsa när jag kommer? Ute på balkongen. Men du fick vara djur då. Vad fan du var? Mm. Vad fan skulle du vara? Swag. Knowledge om Kajsa också svär väldigt mycket. Jo. Hon skärper sig inför andras föräldrar, så det behöver ni inte vara oroliga för. Det är som en dating-annons där. Yeah, she's single. Mm. Jag brukar alltid så här, säga ett tamdjur och ett... Åh, sarannen-ish. Jag tror att tamdjur, hund och vilt djur. Där är jag alltid så kluven. Men lejon eller elefant. Mm. För elefanter är så här, beskyddar sin familj med allt. Mm. Fast lejonhonor är ju så mot sina. Plus att lejonhonor eller lejon har lite pannben. Ja. Och jag känner att den jag formats till idag har lite pannben. Nej, men alltså så här. Jag kan ju säga ifrån om jag tycker någon beter sig illa liksom. Nej, jag tror att jag inte beter mig illa. Men savannedjur då? Eller ish. Där kanske jag bara hade varit en elefant och strosat runt. Ja, men eller hur? Älskar sin bebis. Ja, gå till ett vattenhål. Ändå var stor nog att så här, beskydda sig själv men inte käka kött. Använder Maybelline. Jag hade aldrig kunnat vara en sminkklass. Jag använder Isadoras BB-cream. All in one makeup. Så.
dedikerade jag till smink. Det är ju lite skillnad på dig och mig. Mm. Du är ju så här, vill ha lätt sminkning. Ja. Inte full coverage och sådana saker. Nope. Medan jag vill ju... Alltså grejen är att jag behöver inte ha så heavy ögonsminkning typ. Nej. Men jag vill ha liksom en heltäckande bas. Mm. Nej, där kan du kvitta för mig med. Men då kan vi ta det. Jag vet en fråga. Mm. Om du fick välja en sminkprodukt att leva på resten av ditt liv. Då fick jag se så här, vad skulle se bra ut att bara ha på mig typ. Eftersom att jag inte brukar använda smink. Jag vet inte, mascara kanske bara. Mm. Bara framhäva ögonen lite. True. Du då? Jag står mellan två. Mm. Det är antingen mascara. Mm. Eller bronzer. För bronzer kan liva upp så mycket. Sant. När man bara känner sig trött typ. Nu ser jag ut som ett spöke. Men det har jag gjort hela tiden. Så welcome. Join me to the dark side. Favoritlåt just nu? Oh. En låt som jag lyssnar. Alltså som jag alltid kastar på just nu. Mm. Och diggar med till. Det är från TikTok. Nej, A Goofy Movie. Alltså Långbens film. Mm. Den Eye to Eye, den slutlåten. Det lyssnade jag på idag innan jag kom hit. Good feeling. Så det är den. Det är verkligen så här. Kasta på och bara chilla. Nice. Du då? Just nu så är jag inne i väldigt, lyssnar på mycket olika musik. Mm. Men jag skulle säga alltså en så här allmän favorit som har, alltså så här, när det är bra väder ute, mm. då älskar jag ju Life is a Highway. Alltså älskar att stå på den och bara... Bra. Sen gillar jag också den här, det är ju det jobbiga att man kan ju inte spela upp för copyright. Är det någonting vi kan, är det copyright. Tre år musik. Men vilken är din favoritartist just nu? Eller band. Mm. Fleetwood Mac, allt är bra. Mm. Lyssnade jag på innan idag? Ja, det får bli dem. Du då? Tvingar du mig i såna här jävla jobbiga frågor för? Alltså idag. Mm. För det går verkligen från dag till dag. Nej, men verkligen idag. Men jag är lite så här typ Billie Eilish mood. Oh. Hennes lugna, fina låt, typ hennes senaste. Och Dan McCallid. Lovely. Alltså sån typ av musik, alltså så här lugn men inte ledsen typ. Ja. Nej, det var nice. Det har jag så tänkt på. Mm. Det finns lugn musik med hoppfull underton. Ja, så finns det. Och lugn musik med sorglig underton. Och det är sån skillnad. Mm. Preach. Vilken är din favorit superhjälte? Iron Man. Same bro. Har alltid varit. Ja men same. Sedan begynnelsens tid när jag började kolla. Nej men alltså, har du sett sista filmen? Mm. Tog den på bio. Spoil! Spoil, varning. Spoilers, sista filmen. Nej, har ni dabbat? Okej, jag tänkte säga, har ni inte sett? Nej men jag har sett spoiler igen. Okej, jag tror inte jag grät ögonen av mig. Nej men alltså, jag bölar så mycket. Nej men det var den här. Jag tänkte att jag satt på bio och så var typ, det var ingen annan som grät, så att jag där. Nej men alltså, den var... Den var grov. Nej men alltså, jag har nog aldrig gråtit så mycket till en film. Absolut, man har så här gråtit till typ A Star Is Born. Nej, inte sant. Livet efter dig. Men det här var en annan typ av gråt för man har hängt med honom så länge. De andra är ändå bara en film typ. Mm. Men Iron Man hade man varit med så mycket tycker jag. Ja, han var en babe. Ja men han, alltså, ja men det var en annan grej typ. Mm. Men vi kan köra nu när vi ändå är inne på filmer då. Mm. Jag har fyra kategorier. Favoritserie. Mm-hmm. Favoritfilm. Mm. Favorit Disneyfilm. Och favoritfilmserie. Alltså så här Harry Potter. Okej, filmtips istället. För man kan inte välja en film som är ens absoluta favorit. Nej, alltså skulle jag välja Disneyfilm i alla fall. Mm. Det är Mulan. Alltså All Days of the Week. Oj, älskar Mulan. Inte jag. Mulan är min bi. Det är en film jag kollar på den typ 4 gånger på en dag en gång. Sen serie, alltså Sex Education, Netflix. Väldigt bra serie. Filmserie. Film, ja. Alltså jag är ju väldigt stort Harry Potter.
ögon och ringa eller sånt. Men det känns som att de flesta människor där, så det är inget nytt tips liksom. Nej. Men om du inte ska ge tips på den då, utan där ska du genuint välja den. Nej, okej. Okay. Ja, men det är så. Harry Potter är ju så bra. Det är min barndom typ. Men också så här, jag läser ju hellre böckerna än kollar på filmerna. Sagan om ringen är också väldigt bra. Jag ser Avengers. Eller Marvel. Jo. Alltså de kan ju inte heller gå fel. Alltså Guardians of the Galaxy tycker jag om väldigt mycket. Men de är så himla bra gjorda också. Mm. Alltså är inte att... Men alltså det ser man ju ändå som skillnad på. Alltså de äldsta typ Marvel-filmerna versus den första Harry Potter-filmen. Det är ju sån kvalitetsskillnad. Första Harry Potter-filmen kom också ut 2001. Ja, men det är det jag menar. Vilket blir att det kan ju också tas med in i bedömning. Alltså så här, ja. De andra filmerna är ju bättre gjorda liksom så tidsmässigt liksom. Okej, så gav kameran till, tänkte jag säga. Nej, men nej, den kan bara filma en halvtimme. Nej, alltså Marvel bjöd som sagt fel. Nej. Har någon mer hard hitting questions? Om någon skulle spela dig i en film, vem skulle få spela dig? Oj. Kan ju typ inga kvinnliga skådespelare så sett. Scarlett Johansson. Nej. Favorit Disney-karaktären. Det behöver jag ens fråga er, tänkte jag. Okej, förutom Mulan. Prinsessan och Grodan. Ja, hon är mysig. Den är också... Jag tycker om när det är så starka kvinnor som... Du då? Alltså, jag älskar ju Simba. Nej, men jag älskar Lejonkungen. Så jag har typ sett Lejonkungen en hel gång i mitt liv, typ. Jag har ju tre favoritprinsessor. Hit me. Det är Ariel. Hon har varit min barndomsprinsessa så här. Belle. Men nu 2010 tror jag det var den kom ut. Så nu Trassel. Nej, men alltså Rapunzel. Nej, alltså jag tycker också om Belle. Tycker inte om remaken. Så Ariel var ju också min, alltså barndoms, alltså det var ju min, alltså när jag var mindre. Redhead. Ja, men typ alltså represent. Sen kom ju Merida. Ja. Har, sen dess, du måste så bli förknippad med henne. Sen dess is, inte fått höra, alltså så varje gång någon bara, men du ser som hon från, jag bara, tack. Jag bara, jag vet. Nej. Det är också en fin film. Ja. Thank you. Annars är det nog prinsessan och Grodan. Den har jag typ bara sett en gång i mitt liv. Det är, inte, alltså, det är många som inte har sett den många gånger, tänkte jag säga. Men, Om vi spelar Mario Kart. Vilken karaktär tar du? Waluigi. Daisy! Babs har en meme. Han har long legs. True. Long legged boy. Vad är ditt stjärntecken och tror du på det? Jag är tvilling. Tror du på fanfiction-kulturen? Alltså jag... Nej, alltså jag tror inte på mycket saker i mitt liv, tänkte jag säga. Hon är inte troende. Nej, för det första tror inte på något. Varken spöken, religion eller sånt. Men jag kan, alltså, som sagt, jag tror inte på det, men jag tycker ändå det är lite roligt att läsa, alltså om det. Ish. För ibland, alltså det är också typ, alltså vem som helst skulle ju kunna läsa tvillingens stjärntecken och se att det är, jag känner igen sig typ, men ibland när man gör det, man bara, fan, det är jag. Du då, tror du på det nu? Grejen är att jag är för lite insatt i det. Jag tycker det är kul att läsa och se om det stämmer. Sen när jag väl har upplevt veckan typ. Men jag följer ju inga sådana. Nej, det är inte som man bara, åh, nu står den planeten i den riktningen och det. Nej, men det där tycker jag är bullshit. Jag läser bara, eller inte bullshit så, men jag läser bara vad det står. Den här veckan kommer vara det här. Det är bara det jag läser. Jag läser ingenting om Jupiter står i den positionen och därför kommer det bli så här. Alltså, står det så klickar jag ner. Men står det bara det här kommer hända, då läser jag. Typ. Nice. Det är ju det, det är bara lite roligt. Man behöver inte ta på så stort allvar. Eller jag tar det på stort allvar. Om du inte bodde i Sverige, vilket land skulle du bo i då? England. Det var ett snabbt svar där. Men jag och en annan kompis, hon uppfyllde sin del av det löftet. Lovade varandra att när vi slutade gymnasiet skulle flytta till England tillsammans. Det gjorde hon. Det var bara jag som inte hängde med på den dealen som vi gjorde när vi gick i sjuan.
jag trivs i Sverige. Jag känner inget behov att flytta någon annanstans. Inte jag heller. Men skulle jag bara flytta någonstans skulle jag välja typ England och typ någonstans på landsbygden. Mm. Brighton var jättefint där min kompis flyttade. Jag skulle kunna tänka mig att bo där med, men jag vill helst bo. Men grejen är att du kommer ju ändå från landet. Alltså, precis. Så här, alltså, vi båda är ju lite ute på byggda tjejer. Eller så här. Du är lite mer än mig, men vi båda har ju ändå liksom det going for us. Ja. Vad är det pinsamaste du har varit med? Jag har inte upplevt jättemycket pinsamt liv faktiskt. Men en gång när jag gick i nian. Jag bara, jag har hört henne. Tror inte det. Oj. Den är inte superpinsam heller så sett. Men jag gick i nian, hade på mig kjol till skolan. Det är inte ofta jag får mig kjol liksom. Kajsa är ingen kjol tjej. Kanske efter detta. Fick ett samtal, slog ut svar i telefonen. Gick ut, vi hade vår skåp liksom på en rad. Men åttorna hade sina skåp vid oss med. Så jag gick liksom ut för att prata telefon. Går ut, pratar, kommer en vindpust och bara lyfter upp hela min kjol. Jag bara visar röven för alla som står. Jag har inte varit med så mycket pinsamt. Lucky you. Ja. Kan man säga. Jag är ju generellt sett. Alltså jag är ju klumpig. Nej men alltså jag menar klumpig. Det var ju typ en gång jag och Jonna gick längs med gatan i Borås och jag går in i en lyktstolpe. Kameran blinkar. Batteriet. Så. Men jag tänker, jag sminkar mig själv lite snabbt. Och så avslutar vi sen med någon sista fråga. Vi har sminkat klart oss nu, eller jag. Henne såg ni ju sminkade. Ska vi dra en sista fråga? Så här blev mitt smink. Vad ser du mest fram emot i livet och har du några framtidsplaner? Oh gud. Alltså, vad är the hard framtid? Hitting questions. Jop. Sist alltså. Mm. Oj. Innan har det alltid varit så här familj och hus och nu är det mest så här typ jag bäst ställer mig såna här frågor typ så här, vill jag adoptera när jag blir äldre eller vill jag liksom typ, hundar det är bara ett måste i mitt liv. Det är liksom det är inte ens en fråga. Nej. Jag ska vara så här, crazy cat lady för sina hundar. Men sen vill jag också typ så här, jobba med någonting som typ hjälpa människor. Mm. Mitt drömyrke hade ju varit att leva som volontär. Mm. Har jag alltid sagt. Men det är lite svårt. Jag vet inte. Hundar i alla fall. Det är lite till en tvåa kanske. En nästa flytta, steg. Flytta till en tvåa där jag får plats med hundar. Jag vet inte. Du ska få partner. Eller singel då som sagt. Någon som vill ha mig tänkte jag säga. Gud. När jag bort mig själv. Min favorit att göra numera är att läsa upp killars Tinder-bios för Tuba. Men förlåt mig killar, är ni så dumma? Jag hoppas ni skojar med mig. Nej men alltså såhär. Hon blir så lack. Ja men alltså såhär. 1,92 kort, haha. Nej men och den här öva på beatbox, okej. Eller de här. Ha fem kuddar, kom en till så har vi sex. Den är nog den sämsta. Eller karantänen chill. Man bara, ja, fine, det är corona liksom. Sluta ja, men det var kul mycket. Första, men nu har alla... Precis, och alla ändrat om det till det liksom. Man bara, dude, du är inte originell. Nej, det är lite så här. Nej, jag satt och satt på datorn och så sitter hon och bara läser upp för mig och jag bara... Hon bara, ska du sluta snart? Jag blir missur. Jag bara, okej. Men jag bara, killar så då. Jag säger inte att tjejer är bättre, för du har ju inte på för tjejer. Nej, jag har inte på för tjejer. Så jag har ju inte läst några tjejprofiler, alltså bios. Så jag vet inte om ni är bättre tjejer. Men killar, step up your game. Förlåt, men jag är inte kung på att ragga. För jag har varit i förhållande i 3,5 år. Men jag skulle kunna göra bättre än det där. Du kanske borde skriva min. Hittar ni Kajsa på Tinder så... Vänta, vilket håll blir det? Ja, swipa höger i alla fall. Swipa höger. Nej, nu ska vi... inviga våra glas. Mm. Vi köpte ju... Jag tror jag har visat upp dem i en annan video. Men idag... Alltså, fattar ni? Det var liksom typ ett halvår sedan vi visade upp de här glasen. Alltså. Det var typ
Nej, tre månader sedan vi köpte dem. Det var en kväll hemma hos Tuva, hemma hos hennes föräldrar. Yep. Och det måste ha varit innan jul någon gång, för du satt och beställde alltså presentet till dina föräldrar typ. Mm. Eller din familj. Och så typ, oh, man kan såhär customisa glas. Och sen så gjorde vi det. Sen gjorde vi det. Kanske man inte ser vad det står, men det står Tuva efter Kajsa 040919. Det var då jag bara, det var då högskolan. Livet började inte säga, men det var då vi hittade honom. Ja, vi började ju andra. Och sen kom jag ihåg att fjärde var det då vi verkligen klickade. Det var då vi verkligen bara, men varför har vi inte snackat innan? Ja, men alltså så här, vi gick hela gymnasiet ihop, men vi blev aldrig när. Hon är ju ett år äldre än mig, så det gick i ett år. Ja, jag gick ju trean när du gick två. Ja. Så, vad gjorde du året däremellan då? Till högskolan? Jaha, till högskolan. Jag jobbade. Direkt efter studenten så började jag jobba på ålderdomshem. Och sen var jag på 2 veckors semester i Nederländerna. Sen jobbade jag igen på ålderdomshemmet och sen började jag jobba på en förskola. Och jag sökte endast in till högskolan för att jag inte fick jobb någon annanstans. Och nu sitter vi här idag. Och nu sitter vi här! Nej, men det är väl lite så. Livet fungerar på underliga sätt. Jag börjar ju direkt. Mm. Det är lite sjukt. Det är fan sjukt. Så jag har i sommar 3 år kvar. Det var 2,5 år kvar i sommar. Jag tar examen på vintern. Jag tar examen sommar 2023. Om allt går som det ska med corona. Precis, så får vi allting gjort. Om du får gå på VFU och jag får gå på VFU. Japp, jag ska ha hela april, men det är liksom, det är mars. Ja. Slutet mars. Något om ni vill sponsra Tuva och mitt liv generellt. Så får ni det. Ja. Tack för att ni kollade. Prenumerera. Prenumerera. Glöm inte prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Puss.